Tillbaka den där till Näkyvä. Kan bli ett skottläge här då för Leino. Den styr där in och det är ett volleyslag. Och här kommer reduceringen. Det är 3-2 med 39,9 sekunder kvar av den tredje perioden. Elias Ekström gör det där målet. Och det finns det en liten, liten chans för Örebro att skaffa den där poängen som de behöver på egen hand för att säkra fjärdeplatsen.